Välkomna till Se människans scenen. Författarnas frizon är rubriken för det här seminariet och det är författare Ylva Eggehorn som samtalar med författare Daniel Sjölin. Varsågoda. Tack så mycket. Hörs jag? Det undrar jag. Kom igen. Det kanske är avstängd. Nej, det var inte en minut på. Hej, hej. Ja, tack för det. Välkommen Ylva Eggehorn. Tack så mycket Daniel. Vi ska ju prata om Sigtunastiftelsen så som författarnas frizon, som en plats dit författarna, svenska författare och nordiska har kommit genom decennierna. Du har skrivit den här boken, Hamn för rebeller och enkenåder. Här har du samlat många, det är många olika röster som kommer till tals. De har liksom satt sina spår med författarna i olika gästböcker och såna här saker. Det är allt från Cora Sandel till Werner Aspenström, Märta Tikkanen, Thomas Bannerhed. Det är liksom en liten kör av röster. De har helt enkelt periodvis vistats på Sigtunastiftelsen i stipendieform eller annan form. Alltså, till att börja med så tycker jag att liksom lugnt och lyhört och koncentrerat så blir man som läsare lotsad här genom decennierna. Men man anar någonting i bakgrunden och på sidan 72 bränner det till och man börjar ana att det här handlar om någonting kanske annat än bara en minneskrift ur fornstora dagar. Jag ska be få läsa. Nu jädrar. Och detta är alltså Ylva själv som får ordet, inte ett citat. Humaniora föraktas idag av de som är hennes barnbarn. Tekniker, entreprenörer, finansmän, politiker. Men utan de berättelser som det fria skrivandet förser oss med skulle vi inte drömma om nya uppfinningar eller globala projekt. Vi skulle inte skapa en värld av framtidsantaganden och ömsesidig tillit som är grunden för hela vårt penning- och banksystem. Och vi skulle inte beskriva den förändring vi vill åstadkomma och aldrig tro att den vore möjlig. Humaniora föraktas idag av de som är hennes barnbarn. Hur kom de där orden till dig? Ja, alltså, jag tänkte på det när jag såg rubriken här och presentationen av den här stunden. Så om jag skulle gått här på bokmässan och valt mellan olika seminarier så är det inte alldeles säkert att jag hade valt på grund av det här. För hade jag bara skrivit en hyllning eller en minnesruna över alla dessa fantastiska författare och den litteratur som har skrivits här, ett stycke oskriven svensk litteraturhistoria, då tror jag inte att jag hade själv varit intresserad av att ta det här uppdraget. Men detta är tänkt och blev så småningom allt mer en sorts pamflett eller kampskrift för det fria skrivandet, för den så att säga i ursprunget oanvändbara litteraturen och platser som behövs där det här är möjligt, så att säga. Det oanvändbara litteraturen, alltså det finns ett ord som förekommer i den här boken som jag aldrig hade hört talas om innan jag läste den. Jag säger det två gånger. Du vet säkert vilket ord du ska ta. Ja. Imponderabilia. Alltså imponderabilia. Från början så syftade ordet på fysiska ämnen som man inte kunde väga men man antog att de fanns. Som till exempel eter eller flogiston som var inblandat i det man trodde att fick saker fatta eld. Eller elektrisk laddning. Några av de sakerna visade sig att de fanns ju inte. Några fanns. Men vad syftar du på? Vad är imponderabilia? Ja, alltså jag fann det här ordet i farfar och farmors Federativs arbetarekalender. Oj. Som utgavs varje år. Det var kalender? Federativs arbetarekalender var en vanlig kalender. Okay. Med datum och helgdagar och namn. Men dessutom med ett antal bildande artiklar. Om Egyptens pyramider, om kinesiologi, om Beethoven och sådär. Och dessutom en liten ordlista för vardagen. För arbetarna då. Som började varje år med en ny bokstav. Så 1950 när jag föddes så hade man kommit till bokstaven I. Och när jag slog upp det här i vuxen ålder så läser jag till min häpnad att denna ordlista för vardagen i arbetarekalendern innehåller ord som itinerera, illiterat och inkendior. Ja, man räknar med att kunskap är makt och att folk är kompetenta och kan lära sig. Och där stod imponderabilia, ett ord som jag aldrig hade stött på. Och där förklarades det ordet med
just det här med ovägbara faktorer, ofta psykologiska, och också som berör politik, men svårbedömda, men nödvändiga vid avgörandet av en fråga. Och när jag såg det så tänkte jag, just det är det här jag har hållit på med i hela mitt liv. Imponderabilia. Och det är det som är hemligheten till att författarna började läcka in på Sigtuna stiftelsen. För det här är samtidigt en slags brottsutredning. Mm-hmm. Hur gick det till? Vilka var motiven? För det här var inte meningen alls med Sigtuna stiftelsen. Men vad var meningen från början då? Meningen var att skapa ett dialogforum mellan de nya framväxande folkrörelserna i Sverige i början av 1900-talet. Så här möttes psykoanalytiker och präster, kanske för första gången till offentliga samtal. Här föregrep man Saltsjöbadssamtalen med möten mellan arbetsgivarorganisationer och arbetare. Här var det strid och debatt mellan arbetare eller marxister och kristna. Och detta skapade Manfred Björkqvist. En bra och fin vision. Under tiden började liksom en och annan författare glänta på dörren. Och det var inte alls syftet. Och till slut så har vi nu med facit i hand alltså sett hundratals och åter hundratals författare av det mest skilda slag som säger, det här är platsen. Här kan jag skriva varför. Jag ville veta motiven, ledtrådarna, hemligheten. Och då kom jag fram till att just det är därför att här var det möjligt att skriva utan att till varje pris det man hade skrivit skulle kunna användas till någonting nyttigt. Mm. Vare sig i ideologisk eller religiös eller politisk bemärkelse. Utmärkt. Jag tänkte att du gör precis som, alltså, du pratade om brottsutredning här. Liksom, ja. Jag tänkte snarare att vi liksom, som Nalle Puh och Nasse, ja, som ger sig på ut efter häftaklumpar, så ska vi liksom på, ja, jakt efter imponderabilia här, så om, ja, vi kan hitta något avtryck. Och det har helt enkelt att göra med saker, okända faktorer som påverkar varandra, exempelvis texter som någon har skrivit som dyker upp någon annanstans med något tema. Ja. Ett konkret exempel tycks i alla fall vara psalm nummer 256 i psalmboken. Den, mm-hmm, som du har skrivit, Var inte rädd. Ja, den skrevs på Sigtuna stiftelsen, och hade inte Sigtuna stiftelsen funnits så hade den inte blivit skriven. Och hur kom det till? Det var något runda bord, något samtal, ja, det är, eller något workshop? Ytterligare en av hemligheterna med den här platsen, och det är författarbordet, lägg det på minnet. Mm-hmm. För där i den gamla matsalen samlades, och samlas fortfarande i den nya matsalen, 3-4 författare, någon forskare eller någon annan tillrest gäst, och så utspinner sig de mest vidunderliga samtal vid måltiderna. Möten alltså, som är så oväntade och osannolika som man tror inte sina öron. Och där mötte jag också resterna av en polsk familj. Jag var mycket ung och fick veta om en del tragiska händelser som hade drabbat dem. Jag gick in till mitt rum och tänkte, jag skulle vilja ge särskilt den där kvinnan i den där familjen någonting, en handslag av solidaritet eller medkänsla. Men vad gör man, vad säger man när det fruktansvärda har hänt, när hennes bror nyss har tagit livet av sig? Och så skrev jag, var inte rädd, det finns ett hemligt tecken, ett namn som skyddar dig nu när du går. Hon såg mycket förvånad ut, hon fick texten, vi har inte träffats sedan dess. Sen tonsattes den och så blev det den här salmen. Men utan författarbordet hade detta inte hänt. Vilken fantastisk, ja, berättelse. Det är många som sagt som passerar förbi här. Carl Gustav Hildebrand, en ganska bortglömd poet, ja, ger sig på en formulering som jag tycker snuddar vid det här med humaniorans ovägbara ämne in på en drabil. Ja. Han säger, vi författare är inte till för att skapa propaganda, utan skapa det som är värt att skapa propaganda för. Ett annat citat jag hittar är, demokratin är inte en given konstant som ska användas av kulturen som hjälp och pass upp. Hur tycker du att vårt samhälle idag förhåller sig till en sån syn? Det blir ju nu, det finns alltså två kulturministrar efter varann som har sagt väldigt välmenande saker om kulturen. Och den ena, hon har sagt så här att nu ska vi se till att alla författare får bli
entreprenörer så de kan leva på det de gör. Vi blev entreprenörer kan jag säga, men lever på det gör vi inte riktigt. För, ja, vilket ju är helt åt skogen, eftersom medan man skriver finns ingen produkt att sälja. Och man vet inte ens om det kommer att bli någon. Detta är ett utforskande utan facit. Det måste beskyddas från alla tänkbara intrång och biavsikter. Annars kommer det inte att bli någonting verkligt nytt. Den andra kulturministern har också mycket väl lovligt sagt att kulturen är ett utmärkt verktyg för demokratin. Jag håller inte med. Demokratin är alltså inte någonting givet som behöver kulturen som stöd. Utan eller som liksom passar upp. Utan det är tvärtom så att om demokratin inte lär sig av den här oanvändbara utforskande möjligheten att kritisera systemet utifrån att pröva helt nya tankar, att föreställa sig världen helt annorlunda än vad den just nu är, så kommer demokratin att gå på grund och gå under. Så det är precis tvärtom. Alltså. Och sånt har jag använt en del utrymme här i boken för att tala om. Det är oerhört aktuellt tycker jag. Just den här tillämparheten som genomsyrar hela vårt samhälle och som håller på att förstöra vår grundforskning också. Det går nästan inte att få anslag längre till någonting när man inte vet vad utfallet och nyttan kommer att bli. Mycket farligt. Det blir ett stagnerande samhälle. Kan man rent och den kritiska punkten som kan ligga utanför systemet försvinner. Kan man rent av, ursäkta mig, jag får ibland massa konstiga idéer när jag läser din bok, men kan man till och med liksom koppla, vi har idag liksom ett ändå ett slags utbrett kulturförakt, vi har en nedvärderande syn på humanioran, en nedmontering, kan den liksom kopplas, nu är det hönan ägget, det är svårt här, men kopplas till en genom de senaste decennierna nyttocentrerad syn på intellektuellt arbete? Att jag har hört hela min uppväxt att liksom kulturen är nyttig. Liksom. Det är det vi ska göra. Och det tror jag att det var därför jag inte lockades av den till en början med faktiskt. Men just att då, när vi inte upplever någonting som nyttigt, så tycker vi då inte att det är värt något. Förstår du vad jag menar? Att vi blir stöpta i att betrakta allting som ska produceras som direkt nyttigt. Och är det bara en stor rosa tvål utställd på torget i modern konst, så ska det ner med det. Det ska bort, det är fult och det är inte bra. Ja. För det finns ingen nytta med det så att säga. Jag hör vad du säger. Och detta är ju då nytta på kort sikt. Jag talar ju istället för självklart det fria skrivandet som någonting som ett långsamt verkande gift som kan förändra och som är farligt. Och det vet man i alla diktaturer, för att det förändrar grundligt och på lång sikt. Men då måste vi ha med hela den här långsamma, oförutsägbara processen där människor reflekterar tillsammans eller enskilt. Där värderingar så småningom tar form, opinioner bildas och så vidare. Jag ser ett väldigt glapp idag mellan den processen som jag kallar för imponderabilia och den nivån där besluten fattas i vårt samhälle. Och naturligtvis är det skadligt. Man skulle hellre prata om det, tycker jag. Du nämnde det här författarbordet. Vi får återkomma till det strax. Men du beskriver också de olika rummen som man som då författare kan inkvarteras i på det här stället. Och matsalen och såna här saker. De fysiska förutsättningarna tycks ändå vara någonstans viktiga. Då tänkte jag genast, men vänta nu här. Alltså, vi har ju en enorm designvåg här. Alla möblerar sina hem och vi är väldigt bra på mat och motion. Och våra arbetsplatser har på något sätt blivit loungemiljöer och ingen har varit sig anställning eller eget rum heller längre. Alla sitter i någon slags loungemiljö och allmänt presterar och tömmer sig själva. Och sen kopplar vi av och kopplar bort en hel gigantisk relaxindustri med olika spa och bader och kick-off-industrin. Det är som att vid första anblick kunde jag tänka på att hela världen har blivit en Sigtuna-stiftelse. Men så tänkte jag, nej, det här kanske är precis tvärtom. Att hela samhället har blivit centrerat kring att vi antingen ska prestera och sen ska vi koppla av. Men det här är snarare att man ska liksom koppla på utan att prestera. Eller? Ja. Kan det vara sånt? Och så bra. Fantastiskt. Hela den här inställningen till att vi till varje pris ska må bra. Den är ju också en slags narkotisk flykt ifrån smärta och reflektion och att ta saker och ting på allvar. Och då finns här då på Sigtuna stiftelsen ett bibliotek som är kanske förnämsta i Europa med sitt enorma klipparkiv. Här finns det liksom
möjligheter att träffa andra. Det är det som är det viktiga, tycker jag. Man sitter inte själv i en vacker lounge, utan man kan ha möjligheter att träffa andra och bli oerhört inspirerad och stimulerad av det. Och det är tillåtet att inte veta vad som ska hända när man kommer dit. Agneta Pleijel till exempel kom dit på 80-talet och skulle avsluta en pjäs. Hon var ju redan då en mycket etablerad dramatiker. Och upptäckte till sin förvåning att hon började skriva poesi. Mm. Det har hänt många andra såna här saker där. Jag vet att de här... Sånt händer inte i den här leveranskravsmiljön som Nej, vi befinner oss i nu. Det händer beställning inte på ett spa utan vidare, eller tror jag. Men man mår ju väldigt bra av att åka på spa, naturligtvis. Det gör man. Ja. Men jag tänkte tillbaka till författarbordet. Det finns... Du skriver en scen i den här boken mot slutet som jag inte liksom... Det har blivit total imponderabilia för mig. Jag vet inte vad jag någonsin ska göra av den, men den är väldigt viktig på något sätt. Det fanns en författare där som du fick en väldigt bra relation till, Werner Aspenström. Ja. En av mina favoriter, för jag fick aldrig träffa honom själv tyvärr. Men ni hade kontakt mycket på just Sicknödstiftelsen. Och det var ett författarbord där, och någon kväll så slutade det med att han liksom ligger raklång på det här bordet och lyssnar när du läser. Kan du berätta någonting om det? Ja, jag hade suttit i Linnérummet då, som är ett av de här fantastiska rummen man kan få bo i om man har stipendium på Sigtuna och skriver. Och skrivit en roman om den svarte pojken, slavpojken som forslades hit på 1700-talet, Badang, som placerades vid det bizarra gustavianska hovet och blev fosterbror till Gustav III. Jag försökte liksom skriva en roman om hur han ser på Sverige, både hemmastad och främling. Om främlingens blick kan vara en kunskapskälla och sånt där. Och allt möjligt skoj. Flogiston förekommer i den där romanen förresten. Och jag träffar Werner och jag säger, nu är den nästan klar. Och jag måste få höra, säger han, och då är han plågad av sin cancer i lungan, en ovanlig sort som han inte borde ha fått. Han har så ont i ryggen så han lägger sig på rygg på författarbordet och jag läser för honom om glädjens villkor i detta trumpna lilla land. Vad glädje kan vara för någonting, om den är liksom på riktigt, och om de blinda fläckarna i vår egen tid. Det är nämligen så här, det vet ju du Daniel, att vi levde utan syre i världen ända till slutet på 1700-talet. Då upptäckte den svenska kemikern Scheele att det var något fel med det här med flogiston, som man trodde stenhårt på i hela forskarvärlden. När man alltså hanterade järn i de svenska stålverken så uppstod oxid. Och det gjorde att vikten förändrades på järnet. Någonting som man inte begrep. Och då antog man att det berodde på att det fanns ett ämne som heter flogiston som frigjordes. Då borde järnet ha blivit lättare, men det blev tyngre. Och då hittade man på en väldigt invecklad teori om att det här egentligen handlade om en substans som kunde beskrivas med negativa tal. Så fast det blev lättare så blev det tyngre. Och det där höll ett bra tag tills Scheele kom på hur det låg till. Det där låg Werner och lyssnade till. Jag förstod att snart skulle det vara över och en djup vänskap med lång brevväxling och där han hade betytt väldigt mycket för mig snart var över. Jag kan när som helst se honom framför mig. Han skrev sen ett vykort till mig där han tackade för romanen som handlar om en omväg till glädjen, och han var lycklig över att jag hade upprättat flogistonets ära, så att säga. För att även felaktiga teorier och blinda fläckar kan vara som ett kärl, va? Som bär oss fram till, så småningom till det som visar sig vara sanningen. Ja. Och med de orden så tycker jag att i alla fall ser ett stort avtryck av en heffaklump någonstans där i slutet av imponerande. Tack så mycket, Ylva Hägerborn. Tack.